Jag ska ange ett bra närmevärde till 0,53 gånger 140. 0,53 kan jag avrunda till eller ändra om till 0,50. Och 148 det kan jag göra om till 150. Så den där minskade lite grann till 0,5 och den ökade lite grann till 150. Och 0,5 gånger 150 det är det samma som att tänka 150 genom 2. Och det är lika med 75. Sådär. Och 75 det ligger ju ganska nära 80. Så därför så ringar jag in svarsalternativ 80 här.